Et capital eca de frontfotusen crunor til femtusen crunor på 3 år, med som den årliga procentuella ökningen i hela procent. Så gammalt värde 2000 multiplicera med första året, andra året, tredje året. Så är det ju. Okej. Är lika med, den har ökat med till 5000, inte med 5000, till 5000. Så om vi ska förenkla den här så har vi 2000 multiplicerar med x upphöjt till 3 är lika med 5000. Så om vi dividerar alla termer med 2000, eller båda led med 2000, så den här blir 1, så har vi x upphöjt till 3 är lika med den där. Är, kan vi stryka, det är ju 1, om man säger så, gånger 2000 betyder 2,5. Sen tar vi tredje roten ur av båda. Tredje roten ur. Så har vi x är lika med tredje roten ur 2,5. Så om vi tar ungefär nu då. Så har vi shift at 3 först och sen shift pilen är 2,5. Så har vi 1,36. Det ska vara hela procent. Så har vi 136%. Den här är ju förändringsfaktor. Den här är förändringsfaktor. Alltså den här som är 136 minus 100%. Så får vi 36%. Så svaret är ju 36%.